Shugi, skriv antalet med basen 5 så har vi antalet där då. Vi har 5. Och vi har 5 som vi ska fördela. Det betyder att jag måste ha 5 upphöjt till någonting plus 5 upphöjt till någonting. 5 betyder det. Men jag har 5 som jag ska fördela. Så 5 upphöjt till 1 är samma som 5. Och så 5 upphöjt till 2 blir det 25 redan. Så det kan vi inte använda den. Men vi kan använda 5 upphöjt till 1. Så den som är här, det ska vara 5 upphöjt till 1. Så om du har 5 upphöjt till 1, då måste vi också ha 5 upphöjt till 0. Men 5:an är exakt samma som 1 multiplicerat med 5 upphöjt till 1. Det är också 5. Det betyder inget mer som vi kan fördela. Så det blir 0 där. Och då är vi intresserade på de siffrorna. Då har vi 10. 5.